Jag vet inte om den, men jag har fått ett paket. Men man stoppar liksom in den i sin iPhone. Så nu ser jag här. Sen har man ju den där. Den där. Blådfingret. De är rosa som ni ser. Den. Sen har vi ju lite tikt bak. Pengarska. Det var det jag skulle säga. I nästa video ska jag sätta min telefon som är en Sony Ericsson Mini. Xperia Mini. Japp. Ja, men vi får se det. Så. Hejdå.